accenting glossy looks. Som jag fick typ förra veckan eller vad det var. Nu har vi svart låda. Glossmägen. Den är utvis konstigt ljus. Och det mörker är så här bra. Det är en rengörbalsam som gör att håret är hälsosamt och välmående. Ger det till med hårfärgen lyft utan att slita på håret och vanlig schampo gör. Men se in håret och skör ut efter 2 minuter. Märket Elgon. Jag tror jag har fått född förut. En ansiktsmask som suger till den döda hudceller samt minimerar prov på att din hud kommer kännas mer som en baserad renare efter användning. Lägg den där du behöver. Låt den torka i 15-30 minuter och skölja av. Originalprodukt 249 kronor. Med 8 masker. Det här är 10. Mascara som piggar upp den trötta blicken ger volym inför din svärta allt du behöver din dagsmakeup med extra sotning runt ögonen. Du är redo för kvällens festligheter och glömmer på 13 ml och det här är 0,2 ml. Så här är jätteliten size. Säkert som vanligt. Så ser den ut. Får vi se om den är bra. Från Dynamarket tror jag. Och sen är det La Blanche Mascara XXL. Den här. Svårt att se vad som är. Det är en överlack som ger dig tjock glansig ytterligt gälla. Utan att du behöver använda UV eller LED-lampa. Gör din överlack kvar längre. Måla överlack och ta nagellack och låt det torka. Originalprodukt 129 kronor 14 ml. Det här är originalprodukt. Så ser det ut. Och sen är den här. Det är HT2B någonting. Ett torrschampo på en smidig mindre storlek så du kan snabbt kan fräscha upp ditt hår vad du än någonstans. Du har frisk citrondoft, lämnar ingen bit rester. Håller flaskan 20 cm från håret och sprayar kort.
intervallet. Och en också 25 kronor, 100 milliliter. Och det här är 100 milliliter, så det verkar vara det största. Fast det var inte så farligt. Jag älskar att ta det schampot på sen. Den är bra. Det är alltid bra med sånt. Och här är lite masken och den där sprayen. Det var allt från den här gången. Det kommer komma upp några videor som jag har varit på resa. Så lite kanske haul och lite sånt som pratar om det om ni tycker det. Det så gjorde jag med Spanien. Det tror jag att det tror jag att folk tycker om. Och lite andra roliga videor som kommer upp. Men ni får ha det så bra så länge. Hejdå!